ni har saknat oss. Tänk att från och med nu så är vi oss. Det är inte jättemycket jag kommer vara ensam nu. Nu är det jag och baby Atlas. Och Douglas såklart, men jag menar, här i vloggen kommer det vara vi väldigt mycket. Okej, vad står på dagordningen idag? Jo, städa. Alltså, kommer bara nya grejer hit hela tiden. Man tänker att man behöver, alltså som ni blir förälder. Det är bara liksom väldigt röda. Jag ska visa hur det ser ut här. Vi ska ett plocka, jag ska visa lite nya fina saker vi har. Och sen så ska vi klä granen ikväll. Sen har jag inte bestämt om jag ska gå till frisören och gå på ett event också. Men de hänger liksom löst. Jag hade verkligen velat gå och få håret fixat. Ni ser hur det ser ut. Alltså, jag hinner aldrig duscha på morgonen längre. Det är bara när Douglas kommer hem från jobbet som jag bara... Smink? Nej. Ser jag ut som en så liten småbarnsmorsa nu? Ja. Vet ni, jag orkade faktiskt inte sminka mig för att vi skulle spela in en vlogg. Jag kände så här, vi känner ju varandra nu. Eller hur? Vi har julpyntat. Så öppna spisen lite. Ser ni? Ja, nu ska ni få en rundtur i den här stökiga kvarten. Här hänger alla mina väskor, eller massa av väskor. Och de använder man inte längre. För det här är en väldigt, alltså, konstig grej. För att nu så har jag ju vagn. Och sen har jag liksom en skötväska här. Så att i vagnen lägger jag ju skötväska grejer. Men sen också min plånbok och nycklar. Ska jag då liksom ha en till väska bara för att ha en väska? Tänk då om jag ska lämna vagnen någonstans och bara ta baby. Då blir det att jag tar baby och sen så skötväskan. Ska jag behöva ha liksom en egen handväska också? Det känns jätteonödigt. Så att de här används inte så jättemycket längre. Alltså jag ska ju inte göra mig av med dem. I love you. I love you. I love you. Och här är också en Chanel. I love you. Men de, jag tror att de blir lite på paus. I alla fall tills liksom baby börjar kanske gå på dagis. Alltså så man går utan vagn. Nej. Här köpte vi, vet ni, vi köpte så mycket julpynt igår. Hela här och hela den påsen är så överfyllda. Men det ska ni få se ikväll. Nu ska vi plocka undan det här. Och där är det grejer. Just det, gud, jag har en julkalender som jag har inte öppnat. Vad är det för datum idag? Nej men gud, vi har typ 4-5 paket vi har inte öppnat. 6 paket. Här är våran julgran som vi då ska klä ikväll. Jag ska faktiskt fylla på med vatten nu. Är det någon som håller på och vaknar? Ser ni hur det ser ut här? Här har vi börjat packa upp den här. Bara hamnat lite så här grejer. Är det någon som håller på och vaknar? Eller var det någon som kraxar lite i sömnen bara? Håller du på och vaknar? Nej, var en brutt bara, hörde ni? Nej men, ska du säga hej till tittarna? Tror han håller på och bajsar. När han blir lite röd. Ja. Hörde ni? Ja, nu kan jag se till när du är färdig. Kommer vi tillbaka då. Det här är lite mer julpynt. Vad har kommit upp. Den där har jag köpt på Clas Ohlson. Jag tänkte att det kommer ni säkert undra vart saker är ifrån. Kolla de här fina filtarna. Leoparden. Mm. Ja, och sen så här ser det ut så här. Det är liksom bara låda som till och med inte ens är stängd. Ja, Douglas fyllde år igår. Så här är lite sådana grejer. En kräkhandduk. Här ska vi slänga in i faktiskt tvätten nu på en gång. Ja, men ni ser ju, det är bara grejer överallt. Så det här är vad jag ska underhålla mig med idag. Och sen ska vi byta filt på honom. Den där filten är så himla varm. Ska jag få en liten tunnare filt. Går det här då? Är det fortfarande bajsfest? Åh, jag vet. Nu kanske ni undrar vad jag har gjort för att det har gått 1,5 timme sedan jag spelade in senast och allt ser fortfarande pritt lika stökigt ut. Jo, men vi har ammat, sen har vi spytt och då vart vi hungriga igen, så då har vi ammat igen. Och nu tänkte jag att han skulle få träna lite, ligga lite på mage och träna upp sig lite. Oj, håller han på att snurra omkring här. Men han ska faktiskt få lägga sig på mage. Han la dig på sidan, älskling. Va? Älskling. Så, ska ni få titta på honom. Nu är vi snart 3 veckor. Oj, prosit. Prosit. Okej, vi lägger dig på mage. Det här ska ju vara jättebra för bebisar. Men jag tycker att det är lite läskigt. Oj. Och så får du lägga dig på ena sidan. Så.
Jag fick en del kommentarer på Instagram där folk frågar varför han alltid bara har blöja. Det är för att Atlas är en väldigt, väldigt varm bebis. Han är jättevarm nu. Så jag har alltid en tunn filt på honom, men om man skulle ha kläder på sig så skulle han bli för varm. Gud, undrar vad klockan är. Jag hade ju velat att det skulle vara en fin och tjusig och i ordning gjord lägenhet när pappa Douglas kommer hem. Så se hur det blir med det. Ska vi byta sida, älskling? Nu ska vi ju städa. Nu ska vi städa. Men varför ligger du här och slappar? Vi ska ju städa. Det är jätteskönt att ligga på golvet. Det tyckte du också var skönt. Kan inte ni kommentera, vem tycker ni han är lik? Är han lik mig eller Douglas? Oj, gör du dig gullig nu? Nej, men nu när vi har tränat, då vart vi hungriga. För det var ansträngande. Har jag städat? Nej. Hej igen. Baby somnade, så jag ska passa på att springa iväg nu. Nej, jag skojar. Baby somnade, så då hann jag inte filma så mycket för att jag var tvungen att bara röja lite här hemma. Så att vi kom iväg. Och det gjorde vi. Nu ska jag lyfta upp honom och lägga honom i vagnen. Nu ska vi till frisören och till eventet. Snälla, snälla, sov medan jag bär ner dig. Det här är första gången vi är ute själva. Vi har varit en liten sväng själva, men vi har inte varit själva som att vi har tagit oss ut ur lägenheten själva. Men nu har vi det! Okej, nu är klockan. Om 5 minuter ska vi vara hos frisören. Men det är bra. Hur är det med dig? Bra! Okej, har vi tagit här under så att det inte trillar ut här under? Okej. Gud, är det morbror Vonka som är här? Hej, Atlas. Ciao. Ska du ta honom på event idag? Hej, Atlas. Ja, då är man ju sen som vanligt från och med nu. Jag har faktiskt varit i tid till någonting. Men det blev en liten bajs- och skrikfest. Mamma är lite nybörjare. Oj, är det min telefon? Pappa, baby puppy. Hello. Hej älskling. Vad har du valt för namn? Du kan ju få det präglat här nere. Ja. Hoppas jag kommer med på filmen och så. Vad sa han? Sa han något opassande som vanligt? Nej, men gud, jag sa bara att han kanske inte var så sugen på pepparkaka. Den här vill jag ha. Och så vill jag skriva Dasha. Ja. Det finns svart, brons och silver. Okej, jag undrar om det kanske är svart eller... Vem ser det? Jag vill också ha en sån. Vem ser det? Men kan man ha ett skal också till den? Nej. Nej, det här är skalet. Och så laddar den här. Hej Louie! Smal. Petra. Ja, men nu är vi hemma. Det är Swarovski, va? Ja. Swarovski, gumma. Swarovski. Nu hänger bebisen hemma. Och nu kommer pappa också. Han bär upp vagnen. Tjena farsan! Oj, det är lite grejer här. Vad är det här för grejer? Det är ditt hem, då är det fan kaos. Det är intressant. Allt det där är dina presenter från din födelsedag. Ja, allt utan vår julgransfot. Okej, men då ska vi ändå diskutera. Men det är i alla fall första gången du flyttar in det, så jag står för kartongen. Det är sant. Det är faktiskt sant. Men det är en annan sak. Nu sa vi nu att planen var. Jag tycker du sa en väldigt utmärkt plan. Jag sa städa i ordning allt så att det är skitmysigt att tända ljus. Och sen julpynta. Okay. Medan man städar, får man smaka på lite ost då? Nej, inte medan du städar. Efter städningen får du smaka på ost. Okej, då är det snabba puckar som gäller nu. Det är supersnabba. Okay. Men det betyder inte att du behöver göra blommorna nu. Det får du göra sen. Alltså, det får vara en del av julpysslet. Du tänkte att jag skulle städa för att du ska göra blommorna. Nej. Atlas, den här går vi inte på. Okej, men då kör vi nu.
Det är med att städa. Ensa hemma. Oj, oj, nu händer det. Hoppas den är fin. Jag vet inte. Ja, om ni undrar vad jag gör så är det ju mat här som vanligt. Visst måste man ha pyjamas på sig när man klär granen. Gillar du pyjamasen du fick av mig i födelsedagspresent? Väldigt mycket. Det var... Vad kan man säga? Gör de ju rätt pyjamas? Vadå gör de ju rätt? Jag har fått en pyjamas av dig som jag inte använder. Du fick pyjamasbyxor bara? Ja, de använder du. De använder jag. Visa upp din nya pyjamas då. Den kommer från Ralph Lauren. Tjusig. Min pyjamas, jag har faktiskt skjorta till de här också, kommer från H&M. Var kommer du ifrån? Mammas mage. Oj, oj. Händer det nu? Vad går det för dig där nere då? Alltså jag måste nog säga en sak. Jag är nog inte så svinmycket mot en plastgran. Alltså, du sa ju också att du bara ville ha en äkta gran för några veckor sedan. Att du inte kunde tänka dig en plastgran. Mm. Men nu kom du på att det var lite jobb, eller? Nej, men jag har inte tryggt problem med att det kommer bli... Jag är bara så här. Där kan man ju fråga de snälla människorna som vill ha sin julgran. Mm. Men alla jag pratar med, ingen tror på mig när jag säger att den här ska hålla till julafton. Jo, den kommer och göra. Man får liksom inte byta julgran. Nej, det kan man ju inte göra. Det är för första. Jag tror den kommer hålla. Okej, jag hoppas. Ja, precis. Jag tror man måste öppna upp den liksom. Oj, den är lite sned där uppe. Jag tror det är jättefin. Man måste dra ner den som du gör. Och du äter så mycket så att man vet inte vad du heter. Kaiko. Mission completed. Då kör vi. Vad ska vi göra nu då? Åh, har du tagit fram allting? Mm, mysigt. Min älskling. Baby, älskar dig. Super. Mm. Men nu kanske du tror att vi är klara med granen. Nej, men här sitter jag och matar igen. Och han börjar med granen nu. Alltså, man undrar vad folk... Alltså, för alla med barn säger ju att de gör... Alltså, att det bara, att tiden bara försvinner och man har aldrig förstått vad det försvinner till. För att jag vet inte. Det känns som att jag inte har gjort någonting på hela dagen idag. Förutom att mata. Nu börjar det hända något. Det känns som att du har hängt upp hur länge som helst. Och det är typ ingenting än. Det är skönt, du behöver inte köpa mer. Men det är inte så. Ska vi berätta varför du har en annan t-shirt på dig? Så att folk tror att det är en annan dag. Nerspytt. Har du spytt på pappa? Ja! Hur gullig är den där nötknäpparen? Jättegullig. Det känns som en riktigt såhär tomtenissestuga. Jag sitter här med ett barn här och... vaggar med knät för att han vägrade ligga där själv. Och så här öppnar jag såna här. Douglas jobbar på granen. Man kan väl säga att vi ändå gör det tillsammans. Mm. Mörre, jag öppnar jag. Jo, det är helt perfekt. Men nu börjar det hända lite, va? Vi saknar ju dock en ljusslinga. Det känns som vi började ändå, alltså alla andra som de börjar. Åh nej, din son droppar på dig. Men alla andra börjar med en ljusslinga. Ja, men alla gör det. Kom lilla lilla. Nu saknar vi en julstjärna här uppe. Och det får vi köpa till. Nu har jag sminkat av mig. Och så ser julgranen ut färdig. Men vi behöver som sagt en ljusslinga här i. Men annars är jag väldigt nöjd. Jag tycker den är väldigt tjusig. Ja, som ni hör så är det någon som skriker på mat där inne. Så fort pappersnappen har blivit blöja där inne så ska jag gissa en gång vad jag ska göra då. Amma igen. Okej, tack för att ni tittade. Ha det bra.